I den här uppgiften då så ska jag visa i en tabell hur derivatans tecken växlar. Så jag tar och ritar en tabell. Vi ritar så där. X-värden här, f' för x, så. Och så sen vill jag ha med mina extremvärden. Jag vill ha med mina vertex. Så där, här har jag en maximipunkt och den inträffar när x är minus 3. Så jag skriver minus 3 och vid maximipunkten då är derivatans värde 0. Och här så är en minimipunkt när x är 1. Så när x är 1 så är det också 0 där. Och så sen ska jag då se derivatans tecken. Här så ökar funktionens värde, så det betyder att lutningen lutar uppåt. Det är positiv lutning, så derivatans tecken är positivt. Här så lutar den neråt, så då blir derivatans tecken minus. Och därifrån från 1 och uppåt så lutar den uppåt igen, så då blir derivatans tecken positivt. Så där ser tabellen ut.